Graham Brothers. Star Wars team, tror jag. Vad sa du? Nej, där. Och BV. Vad är det här? Det är väl på nedväg. Hissen AB sköter hissen. Och det är de som moderniserat den också. Det enda som var dumt i den här. Mm. Knapparna. Jag tror den har byggts om väldigt nyligen. Kanske inte ens är klar. Våning 6. Jag gillar den där rösten faktiskt. Ja. Den var tyst. Ja, det var tyst. Ja, det var mörkt. Det är läskigt det här. Spärg upp maskinen ut. Sen är det inte. För det är inte stannar. The fuck? De bara stannar. De bara rör den här lite ytligt. Törs vi fortsätta? Vi prövar. Vi två. Eller inte, kanske. Den här korrigerar sig just nu.